Jallsvensk premiär på Nya Parken i Norrköping. Miniderbyt mellan IFK Norrköping och Örebro Sportklubb kommer till er i den första omgången. Ett Norrköping under ledning av Jan Andersson som fick jobba hårt i fjol för att säkra det allsvenska kontraktet. Det skedde i den näst sista omgången och Norrköping är allsvensk lag även denna säsong. Mycket tack vare den här killen Andreas Johansson som flyttades ner på slutet av säsongen som mittback och han inleder också den allsvenska säsongen som just mittback i hemmalaget. Alexander Axéns Örebro klättrade rejält under hösten och Örebro var lite av höstens lag och Axén alltid med glimten i ögat är laddad liksom Nordin Gerzic. Med nytt fyraårskontrakt på fickan så är han redo för den allsvenska säsongen med sitt Örebro Sportklubb. Välkomna in på Nya Parken där det förväntas rätt mycket folk. Man snackar om 8-9 tusen åskådare i premiären och mycket Örebro supportrar finns också på plats. Runt 1000 stycken fans som håller på Örebro finns på plats i Norrköping. Och vi ser fram emot en spännande match mellan de här båda lagen. Det var ju så att Allsvenskan drog igång redan igår med två matcher och har rullat vidare under dagen. Hammarby fick ju en flygande start med seger mot BK Häcken. Noterbart är också att parallellt med vår match så startar också Djurgården mot Elfsborg 17:30. När det gäller allsvenska premiärer mellan våra lag så har Norrköping ett stort övertag. Lagen har mötts 7 gånger i allsvenska premiärer och Örebro har faktiskt aldrig lyckats vinna en premiär mot IFK Norrköping. Vi får se om man lyckas med det den här eftermiddagen och kvällen. Vi kikar in i omklädningsrummet hos IFK Norrköping. Där det är laddat men man saknar en hel del spelare. Bland annat då målvakten Salman och backen Meneses för Norrköpings del och Jan Andersson har valt att spela med följande startelva den här premiäromgången. Och då kan vi notera att det finns två nya namn, Niklas Berkerot från Brommapojken och Daniel Sjölund från Åtvidaberg som båda tar plats i startelvan för Norrköping. Andreas Johansson gjorde ju som sagt en väldigt fin avslutning på säsongen i fjol och spelade mittback och gjorde det med bravur. Laget tog 10 av de 12 sista poängen man hade chans att plocka tack vare fint spel av just Andreas Johansson. Han fortsätter på den positionen den här säsongen. Nej, vi avslutade ju som sagt där och det gick väldigt bra för hela laget och för mig själv också. Och då, efter ett snack med Janne valde vi att jag skulle fortsätta där och det känns bra. Jag har fått en hel försäsong så kommit in i det lite bättre och bra samspel med övriga i backlinjen. Så att, det känns väldigt inspirerande och spännande med en ny position också. Nu väntar Örebro som var lite av höstens lag i fjol på hemmaplan här. Vad säger du om den uppgiften? Det är en tuff uppgift. De gick bra här i Svenska Kuppen också. Och det, som du sa, de har höstens lag. Men jag tror de gjorde mål i de 10-11 sista matcherna förra året förutom en. Och det var mot oss. Och det var här ute på Nya Parken. Så jag hoppas att vi kan nolla dem igen och få ett bra resultat med oss. Ja, vi får väl se hur det går för Norrköping med Andreas Johansson i spetsen. För Örebros del så har ju säsongsinledningen varit positiv. Man har avancerat till final i Svenska Kuppen. Man saknar dock sin stora målskytt Kamara som är borta en längre tid. Vi får se när han kommer tillbaka. Det betyder att Alexander Axén har valt följande startelva. Och vi kan notera två nya namn i backlinjen. Eidur Sigurbjörnsson är tillbaka efter utlåning både i Norge och uppe på Island. Och även ny i laget är ju Logi Valgarsson som också spelade i Norge i fjol men har ju ett förflutet också tidigare i IFK Göteborg. När det gäller Örebro så kretsar ju det mesta runt den här killen, nämligen Nordin Gerzic som gjorde en väldigt, väldigt fin säsong i fjol. 2 mål och 7 målgivande passningar. Det var han som låg bakom mycket av Örebros framgång, framförallt under hösten. Och vi kan väl höra med Nordin segrar mot Elfsborg och Malmö i kuppen. Det imponerar stort. Ja, det är klart. Vi har tagit med oss den hösten vi hade förra året. Så att, det är klart, vi är ett väldigt bra lag. Men det gäller också, att, som vi sa innan, att alla är friska och krya. Får vi skada på ett par tre fel spelare, då ser det jobbigt ut. Norrköping idag, vad tror du om den uppgiften?
Nej, men det är en allsvensk match, en premiär liksom. Och vi kommer hit för att vinna. Och det är så. Nu är Norrköping på ena sidan. Och vi tror att vi har ett sätt att vinna den matchen, så vi köper det. Skala 1 till 10, vilken form har du just nu? Jag är faktiskt rätt så bra form. Så att, ja, vi ser 7,5, så det finns någonting mer att ta sen. Ja, vi får väl se om Örebroflaggarna får vaja i vinden efter matchen också, eller om det blir Norrköping-fansen som får jubla mest när slutsignalen går här efter den första allsvenska matchen för säsongen. Man har ju faktiskt också invigt den nya Kurva Nordal, som den kallas. En ny ståplatsläktare som invigdes för en kvart sedan ungefär, som rymmer uppemot 1500 åskådare. Och det är mycket stort intresse för att följa matchen från Kurva Nordal, men även stort intresse från Örebro-fansen som sagt har kommit hit. Ungefär 1000 fans finns på plats i Norrköping för att stötta sitt Örebro i den allsvenska premiären, när vi har spelarna och dagens aktörer på väg in på arenan här. Det är ju konstgräs som gäller i Norrköping. Ett underlag som Örebro är väldigt vana vid. Man har ju konstgräs också på Bern Arena den här säsongen. Vi har haft så ett antal år nu. Fin inramning, och det märks att båda klubbarna har satsat lite extra här inför den allsvenska premiären. Örebro som sagt spelade väldigt, väldigt starkt under hösten och avslutade säsongen starkt, men föll faktiskt här i Norrköping i den näst sista omgången. Den match som Norrköping då säkrade det allsvenska kontraktet, då vann Norrköping med 2-0. Och Andreas Johansson bär kaptensbindeln, den nya mittbacken som spelar tillsammans med Filip Dagerstål, som bara är 18 år gammal. Så att det blir ungt och gammalt i mittförsvaret för IFK Norrköping, i alla fall så här i säsongsupptakten. Han har ju många unga spelare, som den där killen till exempel, Linus Wahlqvist, som också är bara 18 år gammal. Emir Kujovic är väl den som ska stå för målen där framme. Man avyttrade ju Al-Hadji Kamara, den bästa målskytten i fjol annars, bara för ett par dagar sedan. Han finns numera i Malaysia och spelar där i den högsta ligan i Malaysia. Och det är klart ett avbräck för Norrköping, men så är ju ibland realiteten i svensk fotboll, att man ibland måste avyttra sina kanske bästa spelare. Alexander Axén, hur har uppladdningen varit för er del inför premiären? Ja, helt okej tycker jag. Vi hade en vecka efter cupen som var så där, men så tycker jag att vi har ryckt upp oss. Vad är viktigast för er del idag mot IFK Norrköping? Ja, det är många delar, men vi måste vara bra, fortsätta vara bra försvarsmässigt. Se till att vi är tajta, kompakta och aggressiva där, och sen få ett bra omställningsspel. Men samtidigt när vi har bollen, att vi ska se till att vi är i och runt om i centrala delar. Är det något du är skraj för när det gäller Norrköping? Ja, det är mycket såklart. Det är ett bra lag och de är unga, och får de till det så är de rätt så bra. Så att, det är många delar. Lycka till! Tack så mycket! Tack säger vi till Alexander Axén. Vi ser domaren Johannesson från Täby. Skakar han med Andreas Johansson då bland annat. Och vi hoppas väl på en fin match. Och där Nordin Gerčić får dra ett tungt lass i Örebro den här säsongen, så är det helt klart. Jan Andersson, tränare och manager i Norrköping. Hur förväntas följer du inför premiären? Det är roligt att komma igång. De här sista veckorna är så mycket spekulationer och diskussioner och sådär. Så att det är skönt att börja spela om de viktiga poängen nu. Så det ska bli bra. Hur känns det i ert lag då? Vi har haft lite rörigt här på slutet de 3-4 sista veckorna. Men ganska mycket småskador och problem. Så att vi är väl inte så synkade på det sättet. Formmässigt på alla fötter som jag skulle vilja vara. Men vi är absolut tillräckligt bra för att gå in i Allsvenskan. Så får vi växa efterhand. Örebro, om jag säger Örebro Sportklubb, vad säger du då? Gjort det bra. Jag är i höstas och börjat här under försäsongen bra också, så att det är ju en tuff match för oss på hemmaplan. Samtidigt så hade vi senast att spela Allsvenskan hade vi hemma, då slog vi dem med 2-0 i höstas. Så att vi har självförtroende med oss här hemma, har vi varit bra även under försäsongen. Så att det är på förhand en ganska jämn och öppen match tycker jag, men vi går för seger. Tack Janne, lycka till! Tack!
Då är det dags att sparka igång den allsvenska fotbollen också i Norrköping, när Norrköping i vitt och blått tar sig an svartklädda Örebro Sportklubb. Andreas Johansson får känna på bollen per omgående och skickar upp bollen. Där finns Nyman och Kujovic. Emir Kujovic får ut bollen ut på högerkanten. Och första inspelet kommer och går förbi samtliga ifrån Niklas Bergkrot, som blir väldigt spännande att följa, nyförvärvet från Bromma pojkarna som gjorde det så bra i BP med 10 fina passningar som gav mål. Den förre Göteborgsspelaren som ju debuterade som 15-åring i Allsvenskan, nu finns han i Norrköping och han blir förstås ett spännande namn för IFK Norrköping den här säsongen. Här kommer Daniel Gustafsson från Örebro. Första attacken där. Bergkrot jobbar bra i försvaret. Här kommer Yashin som jobbar mot Bergkrot. Och Bergkrot vinner bollen till slut. Riktigt, riktigt bra försvarsspel av Bergkrot också. Men Nyman inte kommer åt den bollen. Örebro kan ta hand om bollen via Roman Persson, men han tappar ut den bollen. Alexander Axén, som sagt, gjorde ett väldigt bra jobb sedan han tog över efter Per-Ola Ljung, som valde att lämna Örebro efter 12 omgångar i fjol i Allsvenskan. Här kommer Kujovic. Kujovic kan gå på avslut och det är en hörna på gång för Norrköping. Samtidigt som Kristoffer Nyman har fått en smäll i ansiktet här. Ska vi se här den situationen när han får en armbåge i ansiktet av Erik Moberg. Och Norrköping får matchens första hörna i den tredje spelminuten. Här är Niklas Bergkrot som tar hand om den hörnan för Norrköping. Örebro får undan den bollen, nickas in igen i straffområdet. Och så småningom är det Kristoffer Telo som får med sig en ny hörna för Norrköping. Och då är det Bergkrot som tar hand om den också. Här har vi Jan Andersson och delar utav avbytarbänken. Bergkrot tar hand om matchens andra hörna också. Den kan Örebro ganska enkelt ta undan. Och så kommer det skott utifrån och det är en ny hörna på gång faktiskt för Norrköping, som skapar tryck här per omgående mot Oskar Jönsson i Örebro-målet. Bergkrot då, tredje gången gilt för Norrköping. En bra hörna den här gången. Och Örebro får undan bollen till slut. Och Bode skickar upp bollen mot Daniel Gustafsson som inte kommer åt den bollen. Yashin finns där. Och inkastet går till hemmalaget. Norrköping. Filip Dagerstål ut mot Kristoffer Telo. Lagerstål stickar mot Nyman som inte är offside. Och då kommer Oskar Jansson ut och fångar den bollen. Johan Persson. Passningen går fram mot Yashin, men då finns målvakten David Bitov Nilsson där och tar hand om den bollen ganska så säkert i sin famn. Traustason. Mm.
boll från Linus Wahlqvist som Kujovic kan skarva vidare. Och här kommer Telo. Kan lyfta in bollen. Kujovic, och här finns Nyman och det är mål! Det är självmål av Erik Moberg och Norrköping gör 1-0 efter 5 minuters spel. Köping får en kanoninledning på årets allsvenska. Ja, Nyman fanns där, men jag tror att det är Moberg som är den som får bollen på sig in i nätmaskerna. Vi kikar på det igen. Telos fina inspel. Och Nyman trycker dit bollen. Och den tar väl på Moberg och in i nätmaskerna. Ja då. Det kommer att bli ett självmål av det där till slut. Olyckligt förstås för Moberg, men det är sånt som händer i de där lägena. Men vaket av Nyman att ligga på det sättet. Travstason. Örebro får slå ifrån sig och Norrköping har börjat väldigt pikt på sin hemarena. Andreas Johansson till Bärkrot. Här kommer Sjölund tillsammans med Fransson. Traustason. Försöker med ett distansskott. Från Robert Åhman Persson. Som är viktig för Örebro förstås med sitt fysiska spel där på det centrala mittfältet. Men en drömstart för Norrköping. Kvist tillsammans med Moberg, Sigurbjörnsson, Janne Andersson försöker måla på sitt Norrköping, hittar rätt positioner när Moberg tvingas spela bollen hem till egen målvakt. Bollen mot Nyman. Här kommer Bärkrot också för Norrköping. Bärkrot får med sig en hörna. Ja. Det är fjärde hörnan för IFK Norrköping som har startat väldigt, väldigt aktivt här under den första delen av matchen. Trycker undan den bollen, går ut mot Bärkrot igen som kan lyfta in bollen på nytt. Bra inspel utav Bärkrot och bollen går förbi samtliga och Örebro kanske kan få undan bollen till Yashin. Yashin gör det där bra, det kan bli ett intressant omställningsläge för Örebro när Kalle Holmberg får tag i bollen. Holmberg har med sig Yashin där ute.
Örebro kanske kan få till någonting då på offensiv plan Alva. Åman Persson har ett fint skott, det vet vi. Ska han söka lägen, lyfter in bollen. Och då kan Andreas Johansson nicka undan bollen och Björnqvist får med sig ett inkast på offensiv plan Alva. Spark, Norrköping. Johansson hämtar bollen. Och David Mitov Nilsson boll upp mot Bärkroth som vinner den duellen mot Valgardsson. Valgardsson igen. Får en tå på den bollen. Och det är nära att Kujovic kan sno den bollen faktiskt när Sigur Björnsson tillsammans med Björnqvist i Örebro kan ta tag i bollen för gästernas del. Nordin Gerzic. Sigur Björnsson till Yashin. Det är en ganska bra boll för Yashin som är en avig, irrationell spelare ut på den där kanten. Man får inte in passningen, men Yashin kanske kan komma åt den bollen på nytt. Men det löser man bra i Norrköping och vänder på spelet till Bärkroth som har börjat väldigt pikt och inspirerat på sin högerkant. Linus Wahlqvist kan leta efter Bärkroth som når den bollen och kan lyfta in bollen med vänstern. Där borta finns Kujovic! Ja, det är mycket nära att Kujovic kan trycka den bollen på mål. Fint inspelet av Bärkroth. Perfekt boll. Och bollen når fram till Kujovic som har ett fint läge där att nicka in 2-0 för Norrköping. Wahlqvist. Här finns Daniel Sjölund. Kujovic. Så missförstånd mellan Kujovic och nye Daniel Sjölund. Nyman till just Sjölund som kan vända på spelet ut mot Bärkroth. Här gäller det nog för Örebro att få koll på den här Bärkroth. För han har börjat väldigt inspirerat. Här kommer Kujovic! Som har skapat två fina lägen nu inom loppet av ett par minuter. Och Jan Anderssons Norrköping har verkligen startat matchen på ett väldigt fint sätt. Här är Kujovic som inte kan hålla ner skottet riktigt i kamp med Norberg. Samtidigt som Örebro-spelare har gjort sig illa där borta. Och då samlar Axén alla sina spelare runt sig och delar ut direktiv. Och det är högerbacken Björnqvist som har förmodligen draget på sig en sträckning där. Ni ser att han har ju ett skydd för låret där. Och det är förmodligen den skadan som har gjort sig påmind. Och då är det vänster lår är det väl. Vi får se om man kan spela vidare här. Björnqvist. Det går vända Örebro, tror jag, en nödvändig minut för att samla ihop sig. En stund inom laget. IFK Norrköping som ju vann här med 2-0 i fjol och som också lyckades ta poäng i Örebro där man spelade 2-2 som man tog 4 av 6 möjliga poäng i matcherna mot ÖSK i fjol. Daniel
Björnqvist känner sig för. Och hoppas väl kunna spela vidare när bollen går ner mot David Mitov Nilsson. Då får Björnqvist komma in igen. Ja, det var ju bra det för Örebro och för Björnqvist att den där skadan inte var värre än så att han kan fortsätta. Sjölund. Linus Wahlqvist lyfter fram bollen mot Kujovic som tar emot den bollen bra. Kujovic kan gå på skott här. Han har varit väldigt aktiv, Emil Kujovic, i matchupptakten. Och sett riktigt het ut. Han har ju varit småskadad de senaste veckorna och bara lyckats göra 3 träningspass under de senaste veckorna här. Han ser riktigt stark ut här i matchupptakten hur som helst. Här kommer Kalle Holmberg. Holmberg släpper bollen mot Yashin. Kan han hinna den? Holmberg provar med skott och får med en ÖSK-hörna då i den 16:e matchminuten. Och det är ju första riktigt farliga läget för Örebro i matchen. När man nu får hörna, och nu har man ju en fin vänsterfotad spelare i Örebro, nämligen nyförvärvet där ifrån Sogndal, Lodji Valgardsson, som tar hand om denna hörna. Bra slagen, och det är farligt, och det är Ribba som stoppar Örebro där. Mitov Nilsson är där och stoppar Eidur Sigbjörnsson från att göra sitt första allsvenska mål. Den tar i underkanten av ribban. Där var det mycket nära en kvittering för Örebro. Oj, vilket läge. Men ni såg själva med fina inspelare från Valgardsson som skickar in bollen på nytt. Och nu är Norrköping som får rensa undan bollen upp mot Nyman. Som jobbar bra där på kanten mot Moberg. Och då är det ett frispark signalerat här för Norrköping. Samtidigt som solen försöker ta sig igenom molnen. Det är runt 5-6 plusgrader i Norrköping den här söndagen. Publiken har fått se ett mål så här långt. Nyman lyckades få bollen via Moberg och in i Örebro-målet. Fint förarbete av Telo. Telo som har bollen på nytt. Traustason. Traustason skickar bollen fram mot Nyman. Som gör tummen upp för det inspelsförsöket från islänningen Traustason. Ja, han är nog ganska nöjd, Jan Andersson, på sin position på bänken. Norrköping har spelat fint och trillat boll väldigt fint. Och den här nya Bärkroth har varit väldigt stark så här inledningsvis. Bärkroth på nytt. Får tag i bollen på nytt. Och snurrar med Valgardsson och skickar in bollen för... Kujovic skarvar ner mot Nyman. Där Björnqvist för undan bollen. Vi har lite ljudproblem. Vi ber om överseende med det. Vi hoppas att det ska lösa sig till fullo till den andra halvleken så småningom. Vi jobbar på att försöka fixa ljudet helt fullt ut.
Magnusson ger frisparken för Andreas Johansson. Andreas Johansson tillsammans med den unge Filip Dagerstål. En supertalang, född 1997. Sjölund får frispark när Sigurbjörnsson stoppar Sjölund, och då är det frispark i ett intressant läge. Bärkrot är en fin frisparksskytt och han ser väldigt intresserad ut, men frågan är om Emir Kujovic släpper den här frisparken till Bärkrot. Bärkrot som i alla fall finns intresserad där och lägger upp bollen, men Kujovic är väl förmodligen den som ändå kommer att avsluta här. Och nytt för år är ju den här sprayen som domarna nu i Allsvenskan har tillgång till för att få spelarna att stå på rätt avstånd, och det är ju väldigt positivt att den har kommit också till Allsvenskan. Bärkrot och Kujovic i samarbete. Kan släppa den här frisparken verkligen Kujovic? Ja, ser så ut faktiskt nu, för här kommer Bärkrot. Andreas Johansson. Bollen går tillbaka mot Andreas Johansson som lyckas hålla kvar bollen. Linus Wahlqvist kan lyfta in den här bollen mot Kujovic där borta. Och som nickar in bollen mot målvakten Oskar Jansson. Han är ju ett hot med sin tyngd och sin spänst, Emir Kujovic. Björnqvist till Nordin Gerzic. Som får bollen mot Kalle Holmberg, var det tänkt i alla fall. Wahlqvist. Sjölund hämtar. Ja, den hinner inte Bärkrot. Örebro får med sig ett inkast. Mot Kalle Holmberg. Pode tappar bollen. Nu är det frispark för Örebro och för Holmberg. Bärkrot. Ja, bra gjort. Örebros Sigurd Björnsson räddar framstöten från Andreas Fransson. Det var nog tur det för Örebro när Nordin Gerzic får tag i bollen. Gerzic jagas utav Nyman. Här kommer Yashin. Yashin för Örebro. Yashin skapar läge. Kanske att prova med skott. Väljer att lägga ut bollen mot Björnqvist som kan lyfta in bollen. Bollen går mot Yashin. Som ska kunna vara först på den där bollen. Men Norrköping får undan bollen. Det ska vara ett inkast då. Där nere, även om publiken vill ha det till en frispark för Norrköping, så är det Örebro som ändå får med sig inkastet. Men assisterande domaren stod ju väldigt väl placerad där. Nordin Gerzic. Tappar bollen till Kujovic. Kujovic. Så får Kujovic frispark och det är gul kort också för islänningen Eidur Sigurbjörnsson, som ju värvades till Örebro redan 2011, men som ganska snabbt blev utlånad tillbaka till IB Västmannaöjar och i fjol också i norska Sandnäs. Nu har man plockat tillbaka Sigurbjörnsson. Nu får han matchens första gula kort också. Bärkrot kan inte riktigt ta emot den bollen. Daniel Gustafsson. Lagas utav
Sjölund. Och inkastet går till Örebro. Holmberg. Bra gjort av Andreas Johansson som läser spelet utmärkt tillsammans med Sjölund. Nyman. Kujovic. Emir Kujovic. Kristoffer Telo. Telo kan lyfta fram bollen mot Trastason, islänningen som gör det där bra. En fin löpning mot Kujovic. Trastason! Nära att han kommit läget att avsluta. Och Robert Åhman Persson kan ta hand om bollen för Örebro. Yashin. Åhman Persson lägger bollen till Daniel Gustafsson. Gustafsson slår bollen rakt på Holmberg. Gärna dina vänner i Football Manager på cmore.se. Det hela startar ju i och med den andra omgångens inledning. Här kommer Bärkrot. Utmanar Valgardsson. Bärkrot, mycket bra. Valgardsson. Fint försvarsspelet av islänningen. Bärkro tycker jag har börjat strålande i matchen och ja, tufft för Valgardsson där nere. Fått en svår uppgift där. Trastason. Nordin Gecic. Sigurd Björnsson skickar bollen till egen målvakt Oskar Jansson. Yashin. Får inte en knuff i ryggen. Dagerstål, här kommer Yashin. Telo stoppar den attacken, så tycker domaren att det är hans. Och Yashin får med sig en frispark. Han vill ha gult kort också, men det får han inget gehör för. Och så tar han en snack då med domare Johannesson. Så berättar för Yashin sin syn på det hela. Björnqvist till Yashin. Yashin kan fixa en ny hörna för Örebro. Det blev ju väldigt farligt på den förra. Samtidigt som det är ett byte på gång redan nu för IFK Norrköping. Någonting har hänt och då är det Bärkrot tyvärr som måste lämna. Ja, det var ju tråkigt för Norrköping som startade så fint. Och Bärkrot tvingas kliva av och in med Tesfalde Tecki. Som ju gjorde en strålande insats senast mot AIK i genrepet när man spelade 0-0 uppe på Friends. Och han kommer in, han är bara 17 år gammal, Tesfaldet Tecki. Och han tar då plats istället för Bärkrot på mittfältet. Här kommer Valgardsson. Skruvat inspel och det är riktigt farligt igen. David Mitov Nilsson får undan bollen till en ny Örebrohörna. Ja, Mitov Nilsson lite ifrågasatt i höstas. Var ju petad då till förmån för Salman. Men Salman är ju skadad och Mitov Nilsson nu given i målet för Norrköping. Men vi har en ny hörna. Nordin Gecic. Nyman som gjorde 1-0 målet i den femte minuten. Så
så får vi rapporter om Bergkrots skada. Han har fått en stämpling över fotleden, vilket gör att han inte kan fortsätta den här matchen. Trist förstås för Bergkrot och för Norrköping. Bergkrot hade ju startat matchen på ett ypperligt sätt. Nu flyttar man över Traustason på högerkanten och Teki på vänsterkanten. Här kommer Björnqvist. Sätter fart in i offensivt straffområde och bollen går fram till Kalle Holmberg. Och så nickas han ner mot Mitov Nilsson. Och så småningom undan med bollen. Timmen i Norrköping, hemmalag leder med ett mål mot noll. Kristoffer Nyman via Erik Moberg in i mål fram till 1-0 i den femte minuten. Här kommer bollen ut mot Teki som kan gå på avslut. Han kan inte hålla den bollen på mål. Ja, det var ett fint läge det där. Det är ett mycket, mycket intressant läge för den nyinsatte. Sjuttonåringen som fyller här i juni månad 18 år, men född 1997. Så nu har Jan Andersson inne på planen 2, 97-96. Men han har också rutin i bland annat Sjölund här och Andreas Johansson. Teki som har spelat i Gunnelse och Farmarklubben kan man väl nästan kalla det, IK Sylvia, men Norrköpingsklubben Sylvia. Ett spännande namn absolut för Norrköping. Här kommer Kalle Holmberg. Dribblar och dribblar. Får bollen till Åman. Persson ut mot Valgardsson. Daniel Gustafsson går på djupet här. Stöter på Andreas Johansson. Vad kan Daniel Gustafsson göra? Han har med sig Åman Persson. Gustafsson. Inkastet till Örebro. Nordin Gerzic. Vi har inte sett så mycket av Nordin Gerzic här under den första halvleken. Roman Persson går på djupet. Men passningen från Erik Moberg, ja, den når inte fram till Roman Persson, men ändå applåderas den, det försöket av Alexander Axén. Roman Persson som kom från AIK. Det är 2014. Det har varit väldigt bra och när han är skadefri så är det ju en mycket, mycket fin tillgång för Örebro. Teki. Kan utmana på kanten, Valgardsson. Till Traustason. Bollen nu mot Telo med den ganska svagt slagen boll. Här kommer Yashin som har fin kontroll och bra fart. Har med sig Björnqvist på kanten. Väljer att spela in bollen mot Kalle Holmberg. Holmberg får inte fram passningen mot Pode. Och då kan Teki sätta fart i offensiven för Norrköping. Örebro har väl jämnat ut matchen en aning efter ganska stor dominans ifrån Norrköping under inledningen. Bollen för Kujovic som inte riktigt kan kontrollera den bollen.
vilka lägen han har haft, Emir Kujovic. Kristoffer Telno till Kujovic som får en knuff i ryggen. Här kommer Kristoffer Nyman och då är Moberg där och det är frispark för Norrköping. Ja, han bankar av och kan där nere. Alexander Axén inte särskilt nöjd med den första halvleken så här långt. En fin möjlighet har Axén haft. Och hans Örebro nicken i ribban av Sigurd Björnsson. 18 matcher med ÖSK. 1,83 poäng per match. Det är faktiskt den bästa facit som en Örebro-tränare har haft under 2000-talet. Så att han har lyckats väldigt fint sedan han tog över efter Per-Ola Jörg. Men just nu är Hans Örebro utan poäng i Norrköping. När Daniel Gustafsson lyckas hämta den bollen. Men han kan inte växelspela sig upp via Björnqvist utan det är inkast för Norrköping som pumpar inlägg igen från Kristoffer Telo. Wahlqvist. Gerzic klackar undan bollen. Bollen går så småningom till Hardeby frispark för Pode där nere efter en tackling i ryggen. Pode som ju hade ett fantastiskt samarbete i fjol med Crespo Camara. Duon öste in mål under i princip hela hösten. Linus Wahlqvist vrider sig i plågor. Fick bollen på ett väldigt olyckligt ställe och behöver pusta ut någon minut här. Säkerligen. Wahlqvist som liksom Filip Lagerstål spelar i det svenska U19-landslaget som ju nyligen misslyckades med att kvala sig till EM-slutspelet. Men där har ni två spelare med stor potential i Norrköping. Båda med nya fyraårskontrakt på fickan. Så Norrköping de satsar ungt verkligen den här säsongen och ger sina talanger också långa kontrakt. Här har vi Dagerstål, den andra unge talangen då i backlinjen. Wahlqvist sticker Nyman på djupet. Jobbar hårt där, Valgardsson kläcker undan Nyman och inkastet går till Örebro. Gerzic. Ja, nu är det risk för gul kort för Sjölund som känner sig tvingad att ha det kortet. Annars hade Örebro haft en väldigt fin omställningsmöjlighet. Och nu Sjölund som efter två säsonger i Åtvidaberg lämnat till en annan östgötsklubb, nämligen Norrköping. Men framförallt var det ju i Djurgården han gjorde sitt namn, Daniel Sjölund. Där han har vunnit två stycken SM-guld. Wahlqvist. Får bollen till Tekje som får tillbaka bollen. Och så sticker Kujovic. Och det är en bra boll för Kujovic. Emir Kujovic! Oskar Jansson gör en jättefin räddning och en viktig räddning för Örebro. Kommer ut mycket bra där. Men vilket läge för Kujovic. Det är hans femte läge tror jag i den här första halvleken. Det här är mycket, mycket bra gjort. En fin passning av Tekje. Och så är det en möjlighet. Och så räddar han den med bröstet där. Målvakten Oskar Jansson.
Och Bode får en smäll i samma veva och Örebro får frispark på offensiv planhalva. Gerdtjes med frisparken med 5 minuter kvar av den första halvleken. Bollen studsar ner till Sigurbjörnsson och bollen på mållinjen. Och det vill sig inte för islänningen Sigurbjörnsson som har ett jätteläge där att skicka in bollen i mål. Men han får ingen träff på bollen. Örebro har haft 2 fina möjligheter, båda genom Eidur Sigurbjörnsson. Daniel Gustafsson. Holmberg. Passar på att lyfta långt upp mot Kalle Holmberg. Men han kommer inte åt den bollen. Och då kan Sjölund vända på spelet för IFK Norrköping. Sjölund, stark här Sjölund. Nyman vinkar efter bollen. Här kommer bollen för Nyman som tar emot. Ja, bra gjort av Sjölund som såg Nyman. Men jag vet inte Nyman om han skulle kanske ha gått på direkt avslut här. Försöker ta med sig bollen. Och det var inte det kanske lättaste. Här har vi Sigurbjörnsson som har det där läget. Så tar det på handen på David Mitov Nilsson. Som knappt vet om att han räddade det där skottet från Eidur Sigurbjörnsson. Gerdtjic. Bollen till Daniel Gustafsson. Kalle Holmberg kommer inte åt bollen. Teki tappar bollen så småningom. Nordin Gerdtjic lyfter in den mot Oman Persson. Här kommer Daniel Gustafsson. Gustafsson får inte fram passningen riktigt till Oman Persson som han hade hoppats på. Och då kan Sjölund ställa om för Norrköping. Det har inte saknats målchanser i den här matchen utöver det mål som har fallit. Norrköping har haft en 3-4 riktigt bra chanser. Örebro har haft 2 fina möjligheter. Kan bli något mer här. Men då är det Andreas Johansson som läser spelet alldeles utmärkt. Och Örebro får med sig en hörna när Daniel Sjölund slår undan den bollen. Hörnen har ju varit ganska farliga så här långt för Örebros del. Framförallt när Valgardsson har slagit bollarna från den andra kanten. Nu är det Nordin Gerdtjic som lägger bollen till rätta och Örebro samlar ihop väldigt mycket spelare i utkant eller i utkanten av straffområdet. Ska vi se om man kan få utdelning nu. Nordin Gerdtjic hörna. Ja, den går fram bra där, men Sigurbjörnsson nickar ganska enkelt mot målvakten David Mitov Nilsson. Kanske han borde ha lyft in den bollen in i straffområdet istället för att gå på avslut mot mål.
bollen till inkast för Örebro. När klockan tickar upp mot de första 45 minuterna. Moberg med bollen för Örebro. Nordin Gedzic. 2 minuters stopptid kommer upp på tavlan. Nordin Gedzic. Här kommer Daniel Gustafsson, men samarbetet med Valgardsson går inte hem den här gången. Ja, en små trevlig första halvlek har vi fått bevittna. Där Norrköping var det klart vassaste laget de första 15 minuterna. Sen kommer Örebro in i matchen. Men Norrköping har ju ändå hela tiden kunnat skapa möjligheter, inte minst via Emir Kujovic som har varit riktigt bra i den första halvleken. Sjölund. Linus Wahlqvist lyfter fram bollen till Traustason som kan ta emot den bollen, men Oskar Jansson är snabbt ut och fångar bollen. Ja, man hittar in med ett par sådana där bollar in bakom Örebros backlinje vid ett par tillfällen i IFK Norrköping. Nordin Gedzic. Lyfter in bollen mot Kalle Holmberg som försöker få ner bollen mot Pode. Nu kan Norrköping slå undan bollen med mindre än minuten kvar på tilläggstiden. Björnqvist. Kan han ta sig ner mot kanten här och skapa någonting? Ja, han får nöja sig med ett inkast. Nordin Gedzic. Det är en sämre boll av Gedzic den här gången. Och han vill inte riktigt komma upp i normalklass än så länge. Sin mittfältsposition. Men som sagt, Örebro har ändå höjt sig en aning efter en ganska tam inledning från hemmalagets sida. Där går också signalen som förkunnar att det är paus i Norrköping och där hemmalaget leder med 1-0 efter mål utav Kristoffer Nyman som lyckades trycka in bollen via Erik Moberg fram till 1-0 i den 50 minuten. Det var ett fint inspel också av Kristoffer Telo. Men Nyman noteras för målet, i alla fall tills vidare. Vi får se om det kommer att bli ett självmål av det där till slut. Men det viktigaste för Norrköpings del är ju att målet är godkänt och att laget leder med 1-0. Vi hoppas få lite spelar intervjuer innan vi lämnar Norrköping för en kortare paus. Just nu så är det i alla fall Norrköping som har 1-0 med sig. Daniel Gustafsson i Örebro, vad säger du om den första halvleken? Nej, inget bra alls. Vi är inte med känns som från början. De har några farliga lägen och gör ett mål. Och de känns farliga hela tiden egentligen. Och vårt spel är urruset, så vi kommer inte upp i den nivå vi ska. Ni har ändå skapat några lägen, framförallt islänningen Sigurd Björnsson som är tillbaka i Örebro-tröjan. Ni har haft ett par lägen i alla fall att göra ett mål. Ja, men det är fasta situationer, va? Sen ja, i spelet precis. Har det inte varit så bra och jag hoppas vi snäppar upp ett par nivåer. Ni kan betydligt bättre än så här. Mycket. Okej, lycka till Daniel. Tack. Sen ger vi till Daniel Gustafsson som var besviken över den första halvleken på det sätt som Örebro hade tagit sig an den här premiärmatchen. Men det återstår ju 45 minuter att spela. Kristoffer Nyman finns där nere vid intervjupositionen. Ni startade ett ruggigt tempo kan jag säga här i Allsvenskan. Ja, det kan man säga. Vi har haft bra spel och legat rätt i försvaret och vi har gjort det väldigt bra tycker jag. Vi kikar på det mål som kom till efter 5 minuter och där du var delaktig. Äta på mig. Vad säger du? Ja, jag blir lite skymd där, så jag vet inte om jag ska få bollen eller inte, men jag får en ganska halvdassig träff på den. Men så har jag lite tur. Men tur behöver man ibland. Vad säger du annars? Din anfallskollega Kujovic har också sett väldigt het ut och skapat mycket. Ja, båda vi har skapat chanser. Jag har haft någon mer och Emir har haft någon. Vi har gjort det bra där uppe. Berkrot innan han blev skadad. Gjorde också bra. Sen kom ju Tess in och han har gjort det fantastiskt bra också med tanke på hans ålder och hans debut. Så det ser bra ut där framme.
Och mycket unga spelare, 2,97 och 1,96 på planen här. Du börjar bli till åren, känns det som. Du är 22. 22, ja. Det är som helst i laget. Nej, det är kul. Vi har ju 6 stycken idag i startelvan som är från Norrköping, så det är jätteroligt. Mm, kul. Lycka till i andra här och grattis till målet. Tack så mycket. Tack så mycket. Säger vi till Kristoffer Nyman. Nu tar vi en kortare paus ifrån Norrköping, men vi är snart tillbaka. Då vankas den andra halvleken här i Norrköping. Sändningen presenteras av Boston Celtic Barbecue Cheeseburger från O'Leary's. Blåkläder, yrkeskläder, skor och handskar. Topptipset, spel på 8 matcher. Ålendo, jämför lån från flera banker. To play in the war to come. Game of Thrones, säsong 5, premiär 13 april. Loved by millions with a powerful army and a right family name. Good luck finding him. Who said anything about him? Game of Thrones, säsong 5. Visas även på cmore.se och i våra appar. Someone needs to burn this place to the ground. I know, right? It's great to be back. Holy shit! Baksmällan 3 visas på C-more, på cmore.se och i våra appar. Amen. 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 Alla drömmer om SM-guld. I år kommer Allsvenskan vara större än någonsin. Missa inte Malmö FF AIK torsdag 9 april 19.00. Are you ready? Because I want you to pay attention. This is the beginning of something. Wow. Humans have asked us to play by their rules. Well, the rules have just changed. What's the S stand for? In my world, it means hope. I've been watching you. You're curious. What are you looking for? When was the last time you were down here? A lifetime ago. This is the best place to be right now, Don. I'm Grace, married, 18 years. It's crazy how fast the time goes. A ruler loved by millions with a powerful army and the right family name. Good luck finding him. Who said anything about him? April är fylld av seriepremiärer och stora filmer. Alla drömmer om SM-guld. I år kommer Allsvenskan vara större än någonsin. Missa inte Hammarby-Djurgården, måndag 13 april 19.00. I told myself I would never come back. But don't worry. It all ends tonight. You ready to do this? Yeah. Wait, what are we doing? So many good memories. Are you kidding me? We miss you, Joe. And somebody's gotta pay. You just got schooled, son. Are you out of your mind? Ruined. Hey, Phil,
What's wrong? Alan! Box mellan tre. Se den på C-more. Visas även på C-more.se och i våra appar. When I came back from New York, I was disgusted. Only one man was exempt from my disgust. Gatsby. Gatsby? Oh, you must know Gatsby. Oscars belönad drama med Tobey Maguire, Carey Mulligan och Leonardo DiCaprio. I'm Gatsby. Nick! I've just heard the most shocking thing. You shut up! The Great Gatsby visas här på C-more. I'm looking at your profile, but let me ask you, you left it blank. Have you done anything? Okay, well, I haven't really been anywhere mentionable. Yeah, well, I'm flying some radio parts out there in about 5 minutes. Just gonna finish my beer. The weather doesn't look so great. It's not. Just when I get a couple of beers down. Hello. Hey, what's up? Todd? From eHarmony? Yeah. Hey, so your profile still hasn't received any winks, even though I put that you've been to Phoenix. Oh! I jumped out of a helicopter yesterday into the ocean. Really? I can't really talk right now. I'm on my way to a volcano. What the? The Secret Life of Walter Mitty. Se den på C-more och C-more Play. En miniserie i 6 delar. I wondered what my father and mother would tell me to do. Keep walking. Find your way home. Baserad på Lawrence Hills bästsäljande bok The Book of Negroes. I have been across the big river. And now I am back. Bara på C-more och C-more Play. Ibland hittar man vänner på lite udda sätt. He's got a wife. He's married. You're sleeping with my husband? Sorry, I had no idea. Mark has another mistress, and we're gonna go find her. Oh, come on! Hey, baby! You smell amazing. What is that? I think it's just sweat. You and Kate are the weirdest friends ever. We are the weirdest friends ever. I kind of want him to hurt. We got played by the same guy. When you put the lawyer, the wife, and the boobs together, the perfect killing machine. That's an evil genius smile. Is somebody about to get screwed? The Other Woman. Premiär 5 april på C-more och C-more Play. The future, a dark, desolate world. Are we destined down this path? Is the future truly set? Think this will work? I have faith in him. We were young. We didn't know any better. We will now. I've been in a lot of wars. I've never seen anything like this. X-Men: Days of Future Past. Premiär 18 april på C-more och C-more Play. Surrender within 24 hours. Wow. Where do I come from? You came from Krypton. Why did you send me here? You could be the bridge between two peoples. You can save all of them. Yeah.
Sändningen presenteras av Topptipset, spel på 8 matcher. Lendo, jämför lån från flera banker. Boston Celtic Barbecue Cheeseburger från O'Leary's. Och blåkläder, yrkeskläder, skor och handskar. Ja, välkomna tillbaka till Norrköping där IFK Norrköping leder med 1-0 mot Örebro efter den första halvleken. Tidigt mål och väldigt bra spel av Norrköping under de första 15-20 minuterna. Så här har höjdpunkterna sett ut. Vi väntar med höjdpunkterna som vi har Alexander Axén vid intervjupositionen. Alexander, vad säger du efter första 45 minuterna? Det var ingen bra start för er andel. Nej, och ändå visste vi om exakt hur de skulle spela med de här långa bollarna upp mot honom. Och ändå klarade vi inte av det på ett bättre sätt. Så det är lite beklämmande kan jag tycka. Men när vi har fått in bollar i straffområdet då ser det ganska farligt ut. Men vi har rätt så mycket att jobba med vårt spel. Så jag hoppas att vi ser en jäkligt stor uppryckning här nu. För att annars kan det bli direkt pinsamt. Du har inte gjort några förändringar nu efter första halvleken? Ja, det gällde att väcka några spelare här så får vi se. De får några minuter på sig, sen får vi se vad som händer. Okej, lycka till. Tack. Så alltså Alexander Axén. När vi drar igång snart den andra halvleken. Och vi kan väl se på målet då som föll i den femte matchminuten. Kristoffer Telo skickade in bollen fram till Kristoffer Nyman som trycker dit bollen och så tar den på Erik Moberg in i nätmaskarna och ledningsmål för Norrköping som startade som sagt matchen i ett väldigt, väldigt högt tempo och Mirkojevic hade också en hel del möjligheter. Berkrot var pigg så länge han kunde medverka i matchen. Den här chansen var ju ganska god för Emir Kujovic. Berkrot som tvingades utgå sen på grund av skada spelar fram till Kujovic på nytt som skjuter över ett mycket, mycket bra läge. Och Örebros enda och riktigt heta chans var Sigbjörnsson som nickar bollen men då räddade ju David Mitov Nilsson. Och nu är det dags för den andra halvleken. Inga ändringar än för Örebro som ni hörde Alexander Axén säga. Utan de får ett par minuter på sig. Vi får se hur många minuter det blir innan han gör förändringar i startelvan. Och jag kan tänka mig att det är ja, kanske Mensa som kan komma in eller Christer Lipovac som ju är anfallare och kan gå in på en offensiv position. Vi får se hur Axén resonerar och se om man kan få bättre fart på sitt Örebro här i den andra halvleken. De fasta situationerna tyckte ändå Axén såg helt okej ut när man lyfter in bollar i straffområdet och Sigbjörnsson har ju haft, ja, han har haft två chanser att göra mål islänningen i den första halvleken. Lundqvist försökte hitta Yashin men bollen rinner undan för Yashin. Jan Andersson tvingades ju byta ut Niklas Berkrot efter en halvtimme spel och tog in 17-årige Tasvaldet Tekje med nummer 27 på tröjan där ute på högerkanten. Han har varit bra sedan han kom in. Skickade ju fram en fin boll fram till Kujovic i den första halvleken. Örebro låg ju under i fjolårets premiär också när man hamnade i underläge mot Halmstad men lyckades ju vända i den andra halvleken och vinna den matchen med 2-1 och det är väl någonting. Gerčić, vi har som sagt en hel del ljudproblem. Vi beklagar detta förstås. Hoppas att ljudet ska hålla hela vägen nu
i den andra halvleken. Men som sagt, vi beklagar att vi har ljudproblem ifrån nya parken i Norrköping idag. Andreas Johansson. Lyfter ut bollen mot Kristoffer Telo som stöter på Yashin. Kujovic. Stark och tar emot bollen. Han lägger ner bollen till Traustason som kan vända på spelet. Linus Wahlqvist ut mot Tecki, den nyinsatte. Som visar fina fötter här och härlig speed. Och är nära att nå fram med bollen mot Nyman och Kujovic. Yashin för Örebro. Med sig Björnqvist på kanten. Holmberg och Pode i straffområdet. Här kommer Björnqvist. Får in bollen. Pode fanns där borta men gick inåt i banan istället. Nu går bollen förbi samtliga spelare och till inspark. Björnqvist som ju den här säsongen spelar på rätt position inom situationstecken. Han var ju vänsterback i fjol. Han har fått in Valgardsson och då har Björnqvist kunnat flyttat över på sin högerkant istället där han trivs klart bättre. Bollen ner mot Valgardsson. Här kommer Oman Persson. Nordin Gerčić. Ut mot Valgardsson på nytt. Holmberg finns där i straffområdet men den bollen går över honom och Kristoffer Telo kan lugnt och säkert spela undan bollen till Traustason. Kujovic faller. Här kommer Yashin för Örebro. Yashin sticker in passningen till Pode. Men lite för hårt slagen boll utav Yashin mot Marcus Pode. Bra gjort av Yashin. Lägger fram en boll här, men den rullar iväg lite snabbt. Och Pode hinner inte kapp den bollen. Kujovic. Persson lyfter bollen mot Yashin. Som kan ta emot den bollen. Ska vi se vad man kan göra nu, Yashin. Han gör det bra, Yashin. Yashin! Han vill göra det på egen hand. Ahmed Yashin. Men bättre fart på Örebro här i den andra halvlekens upptakt. Och Yashin visar med sin speed och sin teknik att han är ett hot här ute på högerkanten för vänsterbacken Kristoffer Telo. Landslagsman för Irak, Ahmed Yashin. Johansson. Nager Stål. Här kommer Sjölund. Sjölund och Traustason. Nager Stål lugnt och säkert mot Sjölund. Nager Stål lyfter långt för Emil Kujovic som tar emot den bollen fint. Utmanar Örebroförsvaret, gör det riktigt bra här. Kujovic, Traustason. Förut bollen så småningom till Kristoffer Telo. Som kan utmana Björnqvist. Telo ska gå på skott här. Han lyfter in den bollen ganska smart. Ut mot islänningen Traustason på nytt. Ta hjälp av Telo på nytt. Dagerstål. Oj. Lagerstål går in tufft i den här kampen mot Yashin. Här kommer Traustason. Traustason! Bra gjort av både Traustason och Oskar Jansson att hålla den bollen. Men frisk satsning av Dagerstål, den unge. Som klev in resolut där i kampen. Yashin här och vinner bollen. Det var viktigt det att skapa den här möjligheten för islänningen Traustason. Gerčić. Björnqvist. Ja,
Shane kan inte hålla kvar den bollen, eller ja, han kan ju få tag i bollen, men den bollen redan över långlinjen. Sigurbjörnsson till Björnqvist. Norrköping på nytt via Sjölund. Sjölund missar passningen den här gången, men Fransson kan jobba tillbaka bollen. Dagerstål vänder mot sin kollega Wahlqvist. Täcki. Fransson. Här kommer Nyman. Ska han prova med skott, Nyman? Nej, han väljer att lägga ut bollen för Traustason. Kristoffer Telo. Inlägget kommer här mot Kujovic. Men då ska Jansson där. Han är ändå offside på Kujovic i det här läget. Men Jansson fångar bollen säkert. Han har varit bra i målet, Jansson, så här långt. Gjorde ju en jättefin räddning när Kujovic var igenom också i den första halvleken. Och målet kunde ju inte göra någonting. Gerčić skickar bollen till Yashin. Kalle Holmberg. Yashin. Bra spelat mot Åman Persson som provar med vänstern. Och så småningom kan Wahlqvist undan den bollen. Nyman. Bode. Kan ta emot bollen fint till Sigurbjörnsson. Här kommer Yashin. Ta med sig bollen, men då är det vinkat för offside på Yashin. Och så gör Andreas Johansson sig illa där när han tror jag trampar snett. Ja, det är ingen fara med Johansson, med förflutet i Halmstad och tyska Bochum. Och som sagt, han hade ju Janne Andersson som tränare i Halmstad bollklubb. Och Janne har plockat hit Andreas Johansson till Norrköping där han har gjort ett väldigt bra jobb. Först som mittfältare, nu alltså som mittback. Nordin Gerčić. Roman Persson lyfter in bollen till Pode som skarvar den ut på Falgardsson. Wahlqvist jobbar fint där, men får inte med sig inkastet dock, men ändå bra agerat utav den unge Linus Wahlqvist. Åman Persson. Lyfter en bollen till Yashin. Yashin kan finta och prova med skott. Och då kan Sjölund ändå få undan bollen upp mot Kujovic. Vad kan han göra då, Kujovic? Sigurbjörnsson jobbar bra, men Kujovic håller i bollen och vänder på spelet till Täcki som tar in bollen i straffområdet och provar med skott. Algardsson täcker skottet från unge 17-åringen Tesfalde Täcki. Frispark för Örebro. Det som unge Sigurbjörnsson får blodvite. Tvingas springa in och få det där åtgärdat. Bomistås och Sigurbjörnsson är redo för spel igen. Här kommer bollen fram mot Kalle Holmberg. Bra ut av Björnqvist. Kalle Holmberg.
Bollen går till Pode som kan lägga ut bollen mot Valgardsson. Örebro fyller på i straffområdet. Så får inte Valgardsson in den bollen. Och Sigbjörnsson är fortfarande vid sidlinjen för att försöka få komma in. Nu får han klartecken också av Johannesson. Fransson. Fransson kraftfullt här. Men missar passningen. Ger den till Nordin Gerzic. Gerzic förlorar kampen med Sjölund. Kalle Holmberg jobbar. Och Traustason, nu är det mycket kamp. Inte så mycket finlir inte. Utan mycket kamp nu på det centrala mittfältet. Här är det frispark då för Daniel Sjölund. Samtidigt som Andreas Johansson har satt sig ner på konstgräsmattan. Jag vet inte om han har känner ut av den där fotskadan han fick där. Men han sitter ner nu på planen. Men reser sig nu till slut upp i alla fall. Jag vet inte om det var en kamp där med Holmberg och Andreas Johansson. Andreas Johansson som... Klev ner som mittback i slutet av fjolsäsongen är kvar där. Pode. Han har haft någon riktigt het målchans här nu. Men får han en chans, ja då brukar han de möjligheterna sitta faktiskt. Han är en väldigt bra avslutare. Traustason. Ingen offside. Sigbjörnsson. Så är det frispark för Örebro istället. Hett mellan Holmberg och Andreas Johansson just nu. Men bollen går till Björnqvist. Björnqvist sätter fart på sin högerkant. Utmanar Telo. Lyfter in bollen till en hörna för Örebro. Andra halvleks första Örebro-hörna då. David Mitov Nilsson, en av sex Norrköpingsspelare som kommer härifrån stan, som finns med i startelvan idag. Här kommer Valgardsson. Det blir en variant till Yashin, men den är helt misslyckad och så ska Yashin ha gul kort för den där tacklingen förstås. Mot Kristoffer Nyman. Får inget gult kort. Det ska han vara väldigt glad för. När han plockar undan Nyman. Det är, tycker jag, en solklar varning. Men bara frispark. Yashin. Kvist. Yashin jobbar där. Så är det frispark för Örebro. Som sagt, fasta situationen. Ja, det är väl kanske det som ska kunna ge någonting för Örebro. Både Valgardsson och Nordin Gerzic som fina spelare att lyfta in bollen. Här kommer Valgardsson. Ska han gå på skott här, Valgardsson? Ja, kanske. Valgardsson! Ja. Han gjorde ett väldigt vackert mål i kvartsfinalen i Svenska cupen mot Malmö. Ett mål som innebar att Örebro tog sig vidare till semifinal. Nu får han inte den där träffen som han hade hoppats på. Sen vann Örebro också mot Elfsborg i semifinalen och möter i maj i Göteborg, nere i Göteborg i den svenska cupfinalen. Visst, tar undan den bollen. Och en betydligt jämnare andra halvlek än det vi fick se den första, i alla fall inledningsvis. Då var det ju bara Norrköping under första kvarten, 20 minuterna. Nordin Gerzic kan lyfta ut bollen till Björnqvist som kan sätta fart. Kan lyfta in bollen. Här borta finns Åman Persson i mål. Och det är kvitterat till 1-1. Ja, det var kraftfullt av Åman Persson som gick upp och nickade in.
Beklagar ljudproblemen. Vi hoppas att det hörs nu någorlunda ifrån parken i Norrköping. Där det är alltså 1-1 efter 65 minuter efter det där målet av Robert Oman Persson. Nu hoppas vi att ljudet är med oss resten av den här kvällen. Norrköping kommer via Tekke. Tekke lyfter in bollen, men där finns inte Kujovic på plats. Tekke som kom in i den första halvleken och har sett spännande ut för Norrköpings del. Men Örebro har kommit in i matchen sakta men säkert, och i den här andra halvleken så kom väl ändå kvitteringen inte helt oförtjänt efter målet av Robert Oman Persson. Men bollen går till Kalle Holmberg som släpper den vidare till Yashin. Johansson lyckas nicka undan, och så småningom så är det hans dömt och frispark för Norrköping. Axén har inte gjort något byten, och det kanske inte finns någon anledning att göra det nu heller när laget nu har kvitterat. Han var ju lite irriterad efter den första halvleken onekligen, Andreas Alexander Axén, efter Örebros ganska tama första halvlek. Kujovic som kanske har mattat sin aning här i den andra halvleken.
Emir Kujovic, som sagt, han har varit skadad till och från, och får se hur länge han orkar där framme på topp. Här kommer Roman Persson fram mot Kalle Holmberg. Lagerstål kan ta undan, Sjölund till Traustason som sätter fart, tar med sig Nyman, men passningen är lite för svagslagen utav islänningen Traustason. Andreas Johansson agerar lugnt och säkert. Fransson till Tekie som släpper den mot Nyman. Nu måste Norrköping ha inspelare i straffområdet. Här kommer Kujovic. Kristoffer Nyman letar efter Fransson på nytt som kan lyfta in bollen. Och Örebro kan få undan bollen. Pogde gör ett fint defensivt arbete. Här kommer Yashin. Ahmed Yashin släpper den mot Holmberg, men det är en svår boll för Holmberg att hantera. Men ändå en bra andra halvlek av Ahmed Yashin. Sigurbjörnsson. Tillsammans med Nordin Gerčić. Och Erik Moberg är ner till egen målvakt i form av Oskar Jonsson. Och Norrköpings trycket har väl bedarrat verkligen i den andra halvleken. Bollen går fram mot Yashin. Yashin mot Sjölund. Yashin kan få in bollen. Det är riktigt farligt. Här kommer Holmberg som får nästan träff på den bollen. Men bara nästan. Fransson istället för Norrköping. Tekki som sätter fart. Och lämnar från sig bollen så småningom. Fransson på nytt. Sjölund. Bra spelat av Sjölund ut mot Kristoffer Telo som ju var mannen som låg bakom 1-0-målet som Norrköping fick. Här kommer Telos inspel. Och Örebro kan få undan den bollen på nytt. Sjölund. Ja, det är bra, men bra räddning också av Oskar Jansson som klarar det skottet ifrån distans. Ja, bra gjort av Jansson i Örebro-målet. Han har ju ett fint skott, Daniel Sjölund. Traustason. Norrköping via Sjölund. Sjölund. Lägger ut bollen mot Kristoffer Telo. Bollen fram till Traustason som tänkte gå på skott ett tag. Men väljer att spela ut bollen mot Fransson. Här kommer Tekje till Traustason igen. Det är farligt. Och bollen går ut mot islänningen igen som kan lyfta mot Kujovic. Men då är Rufsport väl samlat. Och Tekje lyfter in bollen. Men då är Björnqvist där och tar undan bollen. Holmberg. Nickar ner bollen till Yashin som sätter högsta fart här. Yashin, oj! Springer rakt in i Kristoffer Telo. Och det är frispark för Örebro när Telo stoppar löpvägen för Ahmed Yashin. Nordin Gerčić. Släpper den till Åman Persson, Örebros målskytt i matchen. Persson provar, men bollen en bra bit utanför stolpen. Och då kommer ett byte till för IFK Norrköping. Nu är det Kristoffer Nyman som kommer att få kliva av. Som gjorde 1-0-målet efter 5 minuters spel.
Och han ersätts av Joel Enarsson. Nyförvärv, 21 år gammal från Mjällby. Det blir spännande att se vad han kan tillföra i anfallet för Norrköping. Då har Norrköping gjort två byten. Örebro ännu så länge inget byte för Alexander Axéns manskap. Andreas Johansson. Bollen mot Kujovic som är stark i luften. Enarsson. Hans första bollkontakt blev inte helt lyckat. Jag tycker ändå att Norrköping har kommit tillbaka bra här efter Örebros kvitteringsmål här och tagit tag i taktpinnen på nytt. Andreas Johansson. Lagerstål med en lång öppnande boll mot Fransson. Och då är Valgardsson där och tar undan den bollen. Sean. Jobbar ganska bra där. Och bollen ner till Oskar Jansson. Klockan tickar upp mot 74 minuter. Det är 1-1 på Nya Parken i Norrköping mellan Norrköping och Örebro. Sigurd Björnsson. Lyfter den mot Kalle Holmberg. Sjölund. Här kommer Yashin. Får ett par Norrköpingsspelare emot sig. Och till slut så kan ändå Yashin vinna ett inkast. Yashin. Persson försöker komma åt bollen men lyckas inte med det. Nästa läge då för Robert Åhman Persson som har tagit tag i taktpinnen väldigt bra här i den andra halvleken. Valgardsson. Kujovic. Norrköping via Tecki. Man missar passningen rakt på Åhman Persson, Daniel Gustafsson. Och Dagerstål skickar upp bollen mot Joel Enarsson. Enarsson! En bra defensivt arbete av Erik Moberg som stoppar Enarssons framfart och det är inkast för Norrköping. Avem. Vågar fullt utgå för ett segermål här. Åhman Persson. Örebro spelar sig ur den där situationen ganska skickligt. Inte med någon stor marginal men man lyckas ändå hantera det hela på ett ganska bra sätt. Visst, lyfter en svepande boll för Björnqvist som sätter fart. Det kan bli farligt när Björnqvist skickar in bollen mot Yashin. Yashin, som alltjämt känns väldigt farlig, skickar in bollen där. Nickar sen undan, den går till Gustafsson som så när fick ett läge att avsluta. Daniel Gustafsson. Nordin Gerzic. Och Norrköping tvingas vända hem.
med väldigt mycket manskap. Jag tror också att Kujovic är lite trött där framme på topp också, inte riktigt orkar hålla upp den fina farten han visade i den första halvleken. Nu har man fått in Enarsson tillsammans med Kujovic. Det är klart att Jan Andersson gärna vill behålla Kujovic som lite bollhållare där framme. Och framförallt när det kommer till fasta situationer så kan han bli väldigt viktig här i slutfasen. Kalle Holmberg ut mot Björnqvist som sätter fart på kanten. Björnqvist lyfter in bollen. Här borta kommer Gustafsson och nickar ner bollen. Oj, oj, oj. Vilket läge för Örebro. Samtidigt som Norrköping får frispark. Och Valgardsson får gult kort. Men vilket läge för Örebro. Och Daniel Gustafsson nickar ner bollen till lagkamrat. Trodde han, men det var det icke. Valgardsson gult kort. Gjorde ett par säsonger i IFK Göteborg. Valgardsson innan han försvann till Norge. Han var ju i väldigt, väldigt bra läge för Örebro att göra 2-1 också. Publiksiffran idag, den är 8220 personer. Vi kan ju bara notera då att Norrköping i fjol hade ett snitt på 5888. Så att en helt godkänd publiksiffra, även om man kanske hade hoppats upp på mot 10 000 åskådare, så är 8220 helt okej. Okay. Kristoffer Telo. Telo lyfter in bollen. Det är farligt! Oh, riktigt farligt. Örebro lyckas få undan bollen. Kujovic är där, men det är Erik Moberg som nog räddar ett baklängesmål i det här läget när han trycker sig undan och så nickar de ihop här. Ja, det är bra gjort av Moberg som offrar sig. Frågan är om Kujovic hade varit först på den där bollen om inte hade haft 2-1 då för Norrköping. Ja, båda spelarna har aningen grogg. Ni ser att Moberg ligger kvar på planen medan Kujovic har rest sig upp. Det är ju väldigt lätt hänt att man ska kunna få en hjärnskakning i samband med en sån där smäll när båda spelarna satsar. Kopiöst. Ingen fara ser ut som med Emer Kujovic. Däremot så ser det värre ut för Erik Moberg. Motalasonen som ju har gjort många säsonger i Östergötland i Åtvidaberg. Ja, han har spelat färdigt, det är helt klart. Han har fått en ordentlig smäll i huvudet här och ser och verkar groggy där på planen. Och då kommer Örebro att få klara sig utan Erik Moberg här resten av den här matchen som det känns just nu. Han ligger fortfarande där knockad på planen och ja, det ser inte bra ut här för Erik Moberg. Riktigt trist för Moberg. Som nu ändå har satt sig upp och verkar onekligen väldigt groggig här efter den där smällen. Han tar sig upp. Jag tror att det bästa han kunde göra det är egentligen lägga sig på den där båren där. Ja. Det gör man också. Och som sagt, det är tyvärr slutspelat för Erik Moberg med den där otäcka smällen, en olyckshändelse förstås när båda spelarna går på bollen och satsar så där intensivt. Och då gör Örebro sitt första byte när nummer 3, Ayanda Enkili, kommer in istället för Moberg. Och mycket sportsligt av Norrköpings publiken där nere så applåderar man Moberg när han tyvärr tvingas lämna planen med en förmodad hjärnskakning.
Ja, det är hörna för Norrköping, 83:e minuten. Ja, det är Kli som kommer in och nickar bollen till en ny hörna. Samtidigt som Erik Moberg tvingas bäras av planen. Här kommer nästa hörna och det är farligt. Och Nordin Gadget cyklar undan den bollen. Och Örebro får med sig en frispark. Och det är Pode som får med sig den frisparken till slut. Ja, vi kommer säkert att få en 4-5 minuters stopptid här också. Pode som ju gjorde 10 allsvenska mål i fjol. Alla på hösten och tillsammans med Kamara skapade mycket och Alexander Axén fick ju mycket skäll när han skickade iväg Hassani som var den stora målskytten. Men han hade ju rätt där för de där två tillsammans, Pode och Kamara, gjorde 24 mål under hösten. Och bidrog till att Örebro till slut blev 6 i allsvenskan. Andreas Johansson tappar bollen i kamp med Daniel Gustafsson. Här kommer Kristoffer Telo. Och då är det Björnqvist som skickar upp bollen på läktarplats. Nordqvist lyfter in bollen mot Enarsson. Enkili. Och Gadzic reder upp det hela för Örebros del. Fransson till Traustason. Här kommer Linus Wahlqvist tillsammans med Traustason. Inlägget då. Ja, blev inte lyckat av Traustason. Telo som idag gör sin 150:e seriematch för IFK Norrköping var ju mannen som låg bakom 1-0-målet med den fina passningen in. Och har ju omskolats numera till vänsterback i IFK Norrköping, tidigare kantspelare på mittfältet. Sigbjörnsson till Nordin Gadzic. Här kommer Sjölund. Sjölund bryter sig fram via 3 örebroare och gör det jättebra. Men Örebroförsvaret är väl samlat och till slut så får man frispark. Det är Sjölund som får det i första läget. Kristoffer Telo med frisparken. Kan Norrköping göra någonting av detta? Det är Wahlqvist som lyfter in bollen mot Andreas Johansson. Men Örebroförsvaret via Sigbjörnsson tar undan den bollen. Här kommer Telos lyftning till Kujovic. Så offside på Emir Kujovic. Mål och var ju tillsammans med Al-Hadji Kamara, den stora målskytten i fjol i Norrköping, gjorde 10 mål var. Men nu finns ju Kamara inte kvar i Norrköping, han är ju utlånad till en klubb i Malaysias högsta liga, en affär som uppges ge Norrköping 8 miljoner och även en köpoption finns ju på Al-Hadji Kamara som kan ge ytterligare 10 miljoner om han presterar på bra nivå där i Malaysia. Här kommer Pode. Nickar ner bollen till Daniel Gustafsson. Daniel Gustafsson och Pode. Algardsson. Nordin Gadzic.
Enkeli. Får en smäll över foten där och får förstås med sig en frispark. Spelar med ganska små marginaler ibland, Enkeli. Det tror jag väl att han kommer att bli ersättare för Moberg om inte denne kan komma tillbaka. Örebro har ju match på onsdag redan mot IFK Göteborg på hemmaplan, medan Norrköping möter Halmstad bollklubb på torsdag på Örjans vall. Det är ju veckomgång också i Allsvenskan. Här kommer Gerčić frispark. Nickas undan, går ner mot Yashin. Valgarsson lyfter in bollen, Enkeli. Jobbar fram bollen bra här, Pode. Går omkull, men bollen är kvar i spel. Här kommer Daniel Gustafsson. Som inte riktigt får träff på den bollen. Som han hade hoppats på. Samtidigt så gör Pode sig lite illa i den situationen. Sjölund. När Dagerstål skickar fram passningen fram till Traustason. Traustason, kan han lyfta in bollen här? Han försöker utmana Björnqvist. Som jag tycker var väldigt bra i Örebro, högerbacken här. Björnqvist. Traustason. Ja, Björnqvist vinner den duellen också. Riktigt bra. Han spelar med ett härligt självförtroende nu, Björnqvist. Valgarsson. Här kommer Nordin Gerčić. Han har med sig Daniel Gustafsson på kanten. Gustafsson sätter fart. Gustafsson tar sig in i straffområdet. Han får inte riktigt kontroll på varken sig själv eller på bollen. Han tar hjälp av Valgarsson till slut. Han hade offside. Om han hade gått på den bollen, men det gör han inte, Daniel Gustafsson. Och då tvingas Norrköping stå undan bollen till en hörna. Framför den stora Örebro-klacken. Som har fått se sitt Örebro göra ett mål här i andra halvleken och just nu 1-1 när vi har halvminuten kvar på ordinarie speltid. Nu kommer hörnan, den är bra slagen och den nickas över ribban. Av islänningen Sigbjörnsson som har en härlig spänst i sina upphopp. Kommer vi snart att få se fjärde domarens skylt. Ska vi tippa att det är 5 minuter kvar eller något sånt. Kanske mer till och med. Vi får se. Ja, 4 faktiskt bara. 4 minuter tycker jag var ganska lite eftersom Moberg låg ganska länge på planen där. Men, det är 4 minuter kvar. När Kujovic kan ta ner den bollen. Kujovic skickar in bollen mot Enarsson. Daniel Gustafsson ger den rakt till Fransson. Och Nordin Gerčić vinner tillbaka bollen för Örebro. Yashin. Ja, han gör det bra, Yashin. Som jag också tycker det har gett Örebro många plus här i framförallt andra halvleken. Sjölund. Oj, Nordin Gerčić. Hur tufft in i den kampen. Här kommer Traustason för Norrköping. Enarsson. Och till slut så är det Jansson som är där och fångar bollen. Det var en snabb spelvändning. Smart av Norrköping att sätta igång ett snabbt anfall med den frisparken som man fick med sig. 30. Här kommer Yashin. Norrköping ska göra ytterligare ett byte. Och det är Nikola Takalčić som ska komma in i spel för Traustason. Det blir ett rakt byte på den kanten där för Norrköping. Kujovic håller kvar bollen i spel. Och det är Sjölund. Sjölund! Han är stark i de här lägena, Sjölund. Och så går bollen ner mot Enarsson. Enarsson.
Bra försvarsspelet av Björnqvist igen, men det är hörna och Enarsson försöker trigga igång publiken där nere nu när det är 2 minuter kvar av tilläggstiden. Ett mål här skulle innebära 3 poäng för Norrköping. När hörnan slås så nickas den undan av Enki Li. Kommer skott kanske. Ja, det är bra. Och Oskar Jansson klarar Tkalcic skottförsök. En kort variant. Och vart tar bollen vägen? Den går till Tkalcic som kan gå på avslut igen, men så skjuter han utanför. Får ingen riktigt bra träff på den bollen. Vi kollar till Tkalcic. Här är bra, men Jansson är säker i målet. Örebro har en bra målvakt i Oskar Jansson. Tkalcic gjorde ändå det enda rätta där och testade med skottet. Bollen ner till Daniel Gustafsson, Valgardsson. Andreas Johansson försöker lyfta långt mot Enarsson. Valgardsson är där. Det är frispark faktiskt för Norrköping. Det här kan vara det sista som händer i matchen. Men Linus Wahlqvist ska lyfta in bollen och det är viktigt för Örebro att hålla koll på Kujovic naturligtvis. Här kommer frisparken. Var är Kujovic? Han kommer inte åt den bollen till Tkalcic. Örebro rensar undan. Upp mot Yashin som har krafter kvar. Utmanar Telo här. Yashin är stark här i den löpningen. Och målen går ner till David Mitov Nilsson. Dagerstål. Ut mot Linus Wahlqvist. En sista attack. Jan Andersson manar fram sitt Norrköping. Här kommer Wahlqvist bollen in. Och bollen går till Kujovic, men där är det hela över och Norrköping och Örebro delar på poängen i den allsvenska premiären på Nya Parken. Och vi kanske ändå får anse det som ett ganska rättvist resultat med tanke på Örebros uppryckning här spelmässigt i den andra halvleken som gav till slut en kvittering genom Robert Åhman Persson. Och båda lagens aktörer, de tackar varandra för god match och Björnqvist tycker jag var en av de bättre i Örebro, högerbacken. Det var många som var bra i Norrköping också, inte minst Niklas Bergkroth inledningsvis. Även Daniel Sjölund tycker jag visade med sin kraft, sin pondus på mittfältet och så naturligtvis Andreas Johansson i mittförsvaret. Men kanske sett över 90 minuter ändå ett relativt rättvist resultat i den allsvenska premiären i Norrköping. Nu får lagen ladda om inför kommande matcher. Örebro alltså redan på onsdag mot IFK Göteborg och Norrköping som tar sig an Halmstad bollklubb på bortaplan på torsdag kväll. Där har ni de kommande uppgifterna för båda våra lag. Vi har Jan Andersson, tränare IFK Norrköping, vid din Q-position. Ja, då är premiären avklarad. Du står där med en poäng. Är det en poäng du är nöjd med eller vill du ha haft fler? Jag tycker att vår första halvlek är så bra så att vi ska leda minst med 2 mål. Samtidigt har de några jättechans på fasta där. Men som helhet är vår första halvlek jättebra. Har vi bara 1 mål med oss så blir det ju rätt. Alltså, ja. Tycker vi har bra koll fram till 1-1 och sen böljar de lite bättre. Vi har några chanser. Vi kände som att vi tappade lite kvalitet där vi hade på bästa fötter en period i mitten på halvleken. Så när vi liksom hade chansen att ta tag i det igen. Så att, som helhet så tycker jag att jag får vara nöjd med en poäng som det blir. Va? Men jag tycker vår första halvlek är långa stunder fantastiskt bra. Ja, ni startade ju till ruskigt tempo där och Niklas Bergkroth som kom in som ny för säsongen var fantastiskt tills han blev skadad. Hur pass allvarligt tror du en sån skada kan vara för Bergkroth? Vi vet inte, han ska undersöka dem för att röntga det. Sen, man fick ju en spark, en smäll på foten som han kände med detsamma, han fick ont. Så därför valde han att bryta. Så får hoppas att det inte är så avancerat, men det finns väl risk för det. Så vi får se imorgon nu. Okej. Säg någonting positivt, eller säg någonting om dina unga spelare. Tekke som kom in född 97 och så hade du Dagerstål född 97, ja. 97 ja, och så Wahlqvist född 96, ja, va? Ja, och sen har vi ju de vid några 94. Nej, vi är ju ett ungt lag som håller på att växa och utvecklas tillsammans. Så det är ju
är ju jätteroligt när de kommer in killarna och tar för sig. Tess Teke då gör ju ett par jättefina grejer när han spelar fram med mig, bland annat direkt han har kommit in. Får ju ett friläge nästan direkt. Lite mer normalt sett ska han sätta den, tycker jag. Så att, det är roligt att se att de tar för sig killarna. Det är jätteroligt. Jag tror Emil Kujovic hade en 4-5 lägen i första halvlek. Ja. Kanske det här att han har varit lite skadad, har varit borta ett tag, som gör att han inte sätter dem som normalt, lägena. Ja, normalt sett gör jag med det. Han har bara kört 2 fotbollspass för den sista 2,5 veckan. Normalt sett är han lite bättre tajmad, och då tror jag som du, det finns inga garantier för fotboll, men då tror jag att han sätter något av de här lägena han har i första. Det brukar han göra. Men nu, Janne, är premiären avklarad. Nu tittar vi framåt. Vi önskar dig och ditt lag lycka till framöver här. Tack så jättemycket. Tack så mycket, Janne. Tack för idag. Säger vi till Janne Andersson, tränare i IFK Norrköping, som alltså fick med sig en pinne här i premiären. Vi har också intervjuer på gång via Örebros målsnickare i den här andra halvleken, nämligen Robert Åhman Persson, som såg till att det blev en poäng till Örebro den här kvällen. Ja, vilken uppryckning utav eran del i den andra halvleken. Det var nästan som ett nytt lag här. Ja, vi är inte alls nöjda med första halvlek, men skapar ändå lite lägen där första, där bollen är på linjen och sådär. Men inte alls nöjda med första. Andra är lite bättre, men vi är inte nöjda alls ändå. Okej, okay, jag tyckte ändå att det var ett steg i rätt riktning under den andra halvleken här för er del. Ja, absolut. Men vi kan bättre. Vi är inte där riktigt och får inte igång vårt passningsspel och sådär. Men vi skapar ändå en del lägen och gör som sagt en bättre andra än första. Så det tar vi med oss. Kände du som kapten att nu jäklar, nu är det ju jag som måste fixa det här? Hur gjorde mål? Ja, nej, men det blev ett läge där jag kom upp in i boxen, så då tänkte jag bara trycka dit den. Det är kraftfullt. Ja, mina mål brukar vara så. Antingen med foten då, eller med huvudet. Ja, precis. Nu är premiären avklarad. Känns det ändå skönt på något sätt att få med sig en poäng i alla fall? Det är ganska tungt att börja med nolla. Ja, absolut. Som första halvlek var så kunde vi... Ja, vi är inte alls med i första halvlek, så att, vi gör som sagt en bättre andra. Och en poäng är vi väl ändå hyfsat nöjda med, fast vi vill ha haft 3. Mm. Nu väntar tufft motstånd redan på onsdag här. Hur är det att komma igång med Allsvenskan nu med täta matchen? Ni möter Göteborg på onsdag kväll här på Värn Arena. Det är så vi vill ha det, så att det ska bli en bra match det också. Och vad sa egentligen Axén till er i paus där? För han var verkligen inte nöjd efter den första halvleken. Det var en klassisk hårtorg. Så att det var det. Vi vaknade till. Okej, grattis till ett snyggt mål och en pinne får vi ändå säga till dig. Tack så mycket. Nu säger vi till Robert Åhman Persson och titta lite på höjdpunkterna ifrån nya parken i Norrköping som såg ut så här. Där redan efter 5 minuter följde första målet när Kristoffer Telo lyckas komma runt på kanten och få in bollen till Kristoffer Nyman via Erik Moberg in i nät fram till 1-0 för hemmalaget. Kvitteringen kom sedan på det här kraftfulla sättet. Robert Åhman Persson nickar in 1-1 på det sättet. Det var bra gjort av Persson som var resolut i det ingripandet. Mer Örebro strax efteråt och Björnqvist får in bollen. Daniel Gustafsson nickar ner bollen, men där fanns ingen örebroare beredd att ta emot den bollen. Så var det då Telo som skickade in bollen. Och här är det Kujovic som är ytterst nära, men Erik Moberg offrar sig verkligen. Och tyvärr kunde inte Moberg fortsätta matchen med en befarad hjärnskakning. Tvingades han lämna matchen med ungefär 10 minuter kvar utav den här allsvenska premiären. Och det såg ju inte bra ut när Moberg tvingades bäras utav planen. Vi kan notera övrigt då ifrån dagens matcher att Gävle vann på bortaplan mot Falkenberg, där Göteborg tog en väntad seger mot Åtvidaberg. Norrköping Örebro 1-1 och Djurgården mot Elfsborg 1-2. Imorgon AIK mot Halmstad klockan 15 och 17.30 GIF Sundsvall mot Malmö FF. Båda matcherna ser du på C More Sports. Och tabellen, ja, alla lag har inte spelat någon match ännu. Vi kan bara notera att Norrköping och Örebro i alla fall har en poäng med sig efter första omgången. Nästa omgång i Allsvenskan, den spelas ju med start på onsdag. Den första omgången ska ju kompletteras då på måndag. Och Örebro möter som sagt IFK Göteborg, och när det gäller Norrköping så åker man till Halmstad för att ta sig an Halmstad bollklubb på Örjansvall.
Därmed så är det dags att stänga butiken ifrån Norrköping. Vi beklagar att vi har haft lite ljudproblem. Jag hoppas att ni har överseende med det och att ni följer C-mores fortsättning av den allsvenska fotbollen på våra kanaler. Så tackar vi för idag. Hej hej!